välkomna till Källarsveckan. Idag är det fredag, alltså dag 5 på den här veckan. Idag ska vi göra en most likely to challenge. Och det är då att vi får en sak som typ vem äter mest godis. Så har jag antingen Wilmer eller Edvin. Och ja, så får vi se vad vi tycker i alla fall. Här räknas det inte med något poäng. Ställningen som blev igår är fortfarande ställningen. Så får ni veta imorgon vem som vinner. Vi kör! Vem har flest F i skolan? Då kanske det är jag då. För om inte du har fått betyg. Vem blir arresterad av polisen alltså? Ja. Han är ju crazy alltså. Vem av er känner inte till varandras födelsedagar? Jag vet inte. Födelsedag vet du min? Den 13 oktober. Vänta. Andra personer. Och pappas är, vet jag. Vilken är det? Vem spenderar pengar på saker som de egentligen inte behöver? Jag köper stuff hela tiden. Hela tiden, jag behöver inte. Ibland säger jag till och med pappa bara. Och det är ibland så slösar. Vem tar kontroll över svåra situationer? Jag får damp när det är svåra situationer. Så jag kan ju inte ha kontroll. Alltså jag säger till. Jag typ så här. Vad har vi svåra situationer? Men alltså inte såna situationer nu. Utan det är väl ibland mer. Ibland får jag faktiskt damp. Ja, men det är väl mer typ att du får ett svårt val eller något sånt där. Tror jag. Och jag tar Wilmer för du kan kontrollera, du kan hålla det. Mm. Men jag dör. Ja, ibland så håller jag, men när det är på riktigt då va? Okej, det här är kul. Vem kissar i sina byxor när den skrattar? Jag gör ju aldrig. Okej, en gång har jag. Då var det. När har jag gjort det då? Jag tänkte, men någon bara så skrattade så jävla mycket så du gjorde det. Jag kan ihåg det. Nej, jag var så rädd. Jaha. Jag var så rädd och skrattade hela tiden. Men den är i Paris eller för någon då gjorde det typ där hemma. Kan du ihåg det? Ja, där är det. Jag såg en film. Vem är mest trött? Va? Du kan inte. Och nu gäspar du bara för att det är skådespeleri. Nej. Jo, för jag sover mycket, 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 mycket längre än dig. Jag lägger mig mycket, mycket, mycket snabbare än dig. Vem glömmer något viktigt? För kommer du ihåg typ i höstas när vi skulle gå till bussen? Jag fick springa tillbaka för att hämta telefonen. Vem har aldrig varit kär? Ingen. Mm. Ingen har aldrig varit kär. Jag är ihop. Och han är ihop. Ja. Vem kan somna under en fest? Mira. Oh my god, jag fick panik där. Men jag kan somna på en bio också. Jag kan somna överallt. Vem sover i kyrkan? Ja, för du sa ju nyss. Jag sover vart? Överallt. Nej, men om du är typ i kyrkan och han läser Bibeln bara Kristel, jag kunde höra jättebra för jag tror verkligen. Men då somnar jag då. Vem vill bli kock? Wilmer, helt klart, han lagar mat här hemma. Jag kanske kan vara med i världens sista mästerkock. Vem vill bli miljonär mest? Och vem äter mest godis? Det gör jag. Nej. Men allt tar slut på 5 minuter för mig.
Nej. Jo, häller typ inte 5 minuter, 10 sekunder. Jag köper påsen, häller upp det i en skål. Klick, så är den borta. Allt godis. Så måste jag springa iväg till den där jävla affären och köpa mer. Och så glömmer jag kortet hemma såklart. Och så går jag tillbaks. Och så köper jag den där jävla godisen. Sen bara bam, så försvinner det igen. Men hoppas ni nu gillar den här videon. Klicka i så fall på gilla-knappen. Och kommentera och följa. Så syns vi imorgon igen. Hoppas ni hittar Disney-figuren också. Ja. Så syns vi imorgon igen. Då det avgörs mellan oss. Vem som vinner i The Cotton Ball Challenge. Alltså bummelboll-challengen. Så hoppas ni gillar videon. Så syns vi imorgon igen. Hejdå! Hejdå! Älskar Gud! Amen. Amen drama. Hjärta till er.